Jag blir också lite bedrövad av historieskrivningen, inte minst här, där man nu då säger att men nu har vi resurser i vården och då kan vi börja med masstestning. Sanningen är ju den att redan i ett väldigt tidigt stadium så gick Världshälsoorganisationen ut och sa att testa, testa, testa. Testa, isolera, spåra. Det är liksom den grundläggande strategin för att kunna trycka tillbaka den här smittan. Och när jag ställde de här frågorna till både regeringen och Folkhälsomyndigheten så sa man att nej, det är inte aktuellt för Sverige. Så att det har inte funnits initialt något intresse för masstestning, utan man konstaterade att när vi är inne i en allmän smittspridning då behöver vi inte ha någon bredare testning. Sen har man kommit på kanske att det ändå behövs med så mycket annat, och nu har man då långt, långt senare landat i den här strategin. Och vad drar du för slutsatser av det då? Jag drar slutsatsen återigen att man har inte förstått det här. Man har inte utgått från en försiktighetsprincip, utan man har istället utgått ifrån att vi ska göra så som vi själva bedömer är det rätta. Vi struntar i vad alla andra gör, vi ska göra på det här viset, punkt slut. Och det har visat sig på många, många områden vara helt fel. Till exempel när det gäller testningen. Så stå inte här och säg att ni har velat det här hela tiden. För det är inte sant. Ni vill inte testa. Ja, men det är ju, här är ju helt uppenbart att det här är ett område där vi är överens. Att vi behöver testa mycket mera. Och vi har också skjutit till de resurser som behövs. Nu handlar det mer om historieskrivningen här. Hur intresserade ni var tidigare? Ja, men det är ju väldigt intressant att se hur många som har exakta kunskaper och hade det redan väldigt tidigt. Det är inte en bild som jag delar, utan det här är ju en utveckling som hela tiden har gått framåt och där vi har lärt oss under resans gång. Till och med våra främsta experter. Eftersom det är ett nytt virus. Och då måste vi ju också se till att vi anpassar oss och gör det som är nödvändigt för stunden. Men vi har hela tiden haft fokus på att öka testningen, och nu har vi också tagit det stora steget. Men det är också viktigt för att vi ska kunna, man ska kunna känna en trygghet helt enkelt. Har jag haft den här sjukdomen? Kan jag gå tillbaka till arbetet? Är jag immun? Och också att gå över till antikroppstestning, där Sverige kan vara bland de första länderna i världen som gör det här på bred basis. Så att vi verkligen kan få reda på om vi har en immunitet. Jonas Sjöström.